kan detta vara sant? Är det så att lyckan äntligen har vänt emot mig? Jag kräver ett andra! Franklin, han fick ju Stålmannen direkt när han blev sjuk. Dra inte in din bror i det. Då så fick jag kärlkramp i varje ven. Snart ska jag in på scenkitt. Och jag blir aldrig scenkitt. Du saknar takt, du saknar själ, som allting